borta laget. Yamashita. Med många nya japanskor och 1-0 direkt där. Som kommer från en annan japanska. Mei Miura gör första målet för säsongen för AIK. För premiärmatch då mot HV71. Så då är vi igång i den andra perioden här. Så vi Keiku som är sin andra säsong i AIK. Spelat tidigare i Kärpet i den finska ligan. Bra passning här som kan bli ett jätteläge för HV, och där har vi kvitteringen. Men HVK har ju som sagt, vi såg där i höjdpunkten att de inte har varit ofarliga då i den här matchen för hemmalaget. Uttäckning då från HV. Så kan det bli ett jätteläge lite, och vi har 2-1. Emmi Rakkolainen. Hoffbauer fastnade sedan igen. Sasano med en dålig passning in i mitten som leder fram till ett läge för Svensson. Täta längs stolpen. Svensson. Försöker flippa den runt Rickwood där. Istället så är det Hilda Svensson. Åh, där har vi Elin Svensson som trycker dit 3-1 för HV. Och gör det då där med resultatet 3-1 när slutsignalen ljuder i Huskvarnagarden.